Kronprinsessan Victoria möter upp väninnan efter drogskandalen. Drogskandalen har skakat det norska kungahuset. Och nu ska kronprinsessan Victoria träffa sin kära vän, kronprinsessan Mette-Marit, som ofrivilligt dragits in i situationen. Kronprinsessan Victoria och kronprinsessan Mette-Marit delar inte bara kunglig titel, de är också nära vänner. Victoria är gudmor till kronprinsparets dotter, Ingrid Alexandra, och Mette-Marit gudmor till prins Oscar. Kronprinsessan Victoria är en fantastiskt fin person som jag sätter väldigt högt och som jag är otroligt glad för att ha en så god, nära och varm relation till, har Mette-Marit tidigare sagt till Svensk Damtidning. Och nu får Victoria chans att stötta sin vän, efter den stora skandalen kring Mette-Marits son, Marius Borgeby. Mette-Marit om drogskandalen. Det har varit tuffa månader för den norska kungafamiljen. Den 4 augusti greps Marius efter att ha blivit anmäld för misshandel och olaga hot av sin dåvarande flickvän. Något han sedan dess erkänt. Efter det har skandalerna avlöst varandra, där Marius bland annat gripits igen. Det uppdagats att han haft omfattande umgänge med kriminella och han erkänt att han har problem med droger. Allt medan alla blickar också riktas mot hans mamma, kronprinsessan Mette-Marit, och styvfar, kronprins Haakon, som varit tydliga med att de inte vill kommentera situationen. Vi tycker inte att det är rätt att vi lägger oss i frågan. Vi kommer inte säga något mer om de frågorna, sa till exempel Mette-Marit i september. Men en sak är säker, det har varit en tuff period för familjen. Och nu kommer Mette-Marit kunna stöttas av sin nära vän Victoria, när de möts i Berlin. Då får Mette-Marit träffa Victoria. Den 21 oktober ska kronprins Haakon och kronprinsessan Mette-Marit till Berlin för att vara med och fira 25-årsjubileet av det nordiska ambassadkomplexet, och de är i gott sällskap. Hit ska nämligen bland andra även kung Fredrik och drottning Marie, och just kronprinsessan Victoria och prins Daniel. Utöver att markera att 25 år gått sedan det nordiska ambassadkomplexet öppnade i samband med att Berlin blev Tysklands huvudstad blir det även ett tillfälle för Mette-Marit att prata med sin kära vän Victoria, efter en tid som varit dokumenterat tuff.